Hejsan och välkommen till lucka 6. Idag ska jag ringa någon och se. Ja, vi får se. Först ska jag se över kameran. Och ljud. Helvete. Inte här bra. Välplanerat. Nu då. Vi ska ringa någon på Skype. Vi testar här med Johannes. Inte Johannes vill inte prata. Fredrika. Inte Fredrika heller. Ups. Suck. Helvete. Vi kan ringa Mikael. Ingen Mikael. Kan jag ringa Klas? Ingen vill prata. Gustav. Prata. Christian från Danmark. Tjena kamrat. Va? Tjena kamrat. Jo, den är jag med på. Hur mår du? Ja, det är Christian. Hur mår du? Vem är du? Skide svenska. Hur mår du? Skide svenska. Gillar du kameler? Skide svenska. Gillar du kameler, Christian? Eller jävla svenska. Gillar du kameler? Gillar du kameler? What's up, dog? How you doing? What's up, dog? How you doing? What's up? How you doing? How you doing? Do you like camels? Yes. I have a camel in my fist. Do you want to win? Do you want to be in a competition? Yes. Then answer 3 questions. Question 1. What's your favorite color? Dig. Yeah, that's correct. Congratulations. You have 2 more questions left. Next question. What's your name? Dig. What's your name? Dig. Oh, it's correct. And if you answer this last question, you will win 4 million euro. Good luck. What am I holding in my hand? Dig. No, a camel. You suck, you bajspackare. Goodbye. Fail.